Grabbar, när Pellika vänder bort sin kille där, då bör det kunna vara fyra blad som skriker. Det är ju liksom inte stumhockey vi håller på med, utan fan, öppna käften. Det ska bli ett sammansvetsat gäng, så det gäller att hitta sina roller. Och det gäller ju inte bara spelarna, utan även ledarstaben också, som måste svetsas samman. Och för det här så krävs ett stort engagemang. För alla. Bra snack, Noah! Helt planer, bra. Noahs line, är vi redo? AP! Bättre pass! Vill du ha backarna i hörnet? Jag har faktiskt också tänkt lite på det. De skulle vara lite mer centrala. Jag vill göra en punktlinje liksom. Då kan du höger och vänster spela. Ja, jag vet. Har du dina tränkollegor här, Jerry och Pierre. Har du själv fått välja de två rätt in i ditt team? Mm. Ja, så är det. Bollar lite med min chef också såklart. Men två toppentränare och verkligen bra människor också. Mm. Varför just om vi börjar med Pierre? Vad är det som sticker ut där? Nej, men... Ja, det är många delar som sticker ut. Duktig backtränare tycker jag. Står till vardags i Skellefteå också och coachar regelbundet. Oj, oj, oj! Bra att ni fuskar också. Ja, det är bra. Ni är först varenda gång över blå linjen. Ni är först över blå linjen varje gång. Det är grymt. Ja, det är bra. Ja, men vadå? Kan inte du säga något eller? Ja, men bra. Då så. Vem var det som inte pressade då? Vad säger ni? Ja? Jag har varit med runt lite grann här. Du får ju lite skit av övriga tränare. Ja. Du är den tråkiga, destruktiva. Ja. Jag tror jag vet vem som säger det. Det är väl Jerre. Ja. Han ska ju vara lite free spirit och handla om det offensiva där. Så, att, så ni kivas lite grann där. Ja, det är väl lite kul. Båda från Värmland sådär. Så vi snackar lite samma språk. Jag fattar inte riktigt det. Skällde du eller var du... Nej, det var jättebra. Var det bra? Det är svårt att tyda om du var arg. Var det? Playbook? Ja. Jag var nog arg först. Sen var jag nog glad på Liam. Det var det. Ja. Det är svårt att tyda. Om man kollar på dina backar du har att jobba med. Det som sticker ut här är att det är otroligt många rightare. Ja! Är det en baktanke eller en slump? Det fanns inga rightare i svensk hockey ett tag. Nu är det bara rightare. Så att, nej, men det är väl... Jag vill ta ut de som är bäst helt enkelt, så de är rightare eller leftare. Jag ska inte säga att det spelar mindre roll, men nu blev det som det blev. Och Thomas spelar på vänstersidan borta i college, så att Pellika spelar lite vänster i Skellefteå, så att jag tror att de känns ganska trygga med det. Pellik hade ju en liten önskan här. Han tänkte att nu Pierre kommer att släppa fram i boxplay också här. Ja. Kommer det hända? Jag har ju faktiskt gjort det uppe i Skellefteå någon gång, så att svaret är nej. Nej, men han har faktiskt skött sig ganska bra där. Han är ganska orädd och blockar ganska mycket skott. Så han skulle man kunna amma det ifall det blir så att det sitter några gubbar där borta ute i sin spåset. Jag gillar inte att de får hitta det här centrala spelet lite för ofta. F1 är ni som pressar. Se till att vara noga med klubban. Att de inte får upp den där jävla pucken centralt, utan låt dem hålla sig på sargen. Det är det enda jag har, och ibland behöver man flytta in kroppen lite då också. Du har ju varit med länge som en backcoach. Vad tycker du att det sticker ut med de här? De är ju extremt spelskickliga. Alltså de är ju moderna backar. Inte bara att de är offensiva, utan de kan faktiskt kontrollera sig i defensiven också. Gör det bra där. Och att de är ju extremt bra på blå. Alltså de har ju ett offensivt spel som man bara... tappa hakan av ibland liksom och så att det är kul att se dem. Det är en ny generation backar som växer fram och det är bara att försöka hänga med i den utvecklingen som är och kanske försöka ge dem lite defensiva tips ibland, men offensiven löser de. Stoppa det spel! Helvete, vad bra!
Nu jobbar du med juniorer. Till vardags jobbar du i Skellefteå då, i SHL med seniorer. Det kan ju vara lite mer, juniorerna är lite mer rakt fram och kanske... Så det är inga problem. Nej, men exakt. Hur är det? Nej, men så är det. Man får ju bromsa dem lite ibland och säga liksom, du, nu har du en gubbe bakom ryggen här som är fri. Så att det är väl, det blir väl, det är lite både också, men det är kul, det är bra killar så att de fattar att vi vill mot samma mål och sådär. Dags för ännu en teambildningsaktivitet. Det är kockarnas kamp här. Det ska lagas förrätt, huvudrätt och efterrätt. Uppdelade i olika lag här. Så att det är ju en spännande dag. Följ med! Vad händer här, Jacke? Jag skär lite grann i potatisen. Det ska vara hasselbackspotatis. Är det något du brukar göra hemma eller? Nej, det gör jag aldrig faktiskt. Känner du trygg i köket? Nej, det gör jag inte, skulle jag inte säga. Det är bra att du är ärlig här. Ja, man måste ju vara ärlig. Det var det längst. Vi kör på känsla här. Tror du gillar Bea? Ja, Bea är hur bra som helst. Brukar du slå en egen hemma? Aldrig gjort. Oj. Det här blir spännande. Ja. Vad har du för förväntningar på den här trerättersmiddagen? Egentligen ingenting faktiskt. Jag såg när de skulle skära hasselbackspotatisen. Det såg så där ut, men vi får se. Så det är inga kockar i det här laget, tror du? Nej, jag har väldigt svårt att se det. Det här är nog mammas grabbar där, tror jag. Sitter med sin matbord och skriker som små fågelungar. Vad jobbar vi för kött? Vad blir det till huvudrätt? Vad är det? Vad är det för styckdel? Ja, det är väl röven eller någonting. Haircoatsworth's fine bone. Vad sa du det var för något? Jag vet inte, sparris är det väl, eller? Harry Kortvets. Jag är ju lite orolig för Bea-gänget där borta. Ja, de har fått att vispa ett tag. Och Bea, han börjar bli trött i armen, sa han där. Så att, ja, det ska bli intressant att se om de hinner i tid. Nej, vi tog väl på det här för att det var kul. Men nu har vi hört att det hänger mycket på om den här blir bra eller inte. Ja. Inte ens halva smöret igen. Ni har en bit kvar, säger jag. Blir middag runt 22-tiden. Ja. Ja. Då var du inte och provsmaka lite. Jag har varit runt och provsmaka ganska mycket. Du har lite skagen runt mun, säger jag. Ja, den var bra. Den var bra. Men du, skagenrör då? Det känns som man äter mycket det i Göteborg, eller? Det gör man. Ja. Det är västkusten. Där ska man käka skagenröra till förrätt. Du är nästan uppväxt på Skagen. Ja, det gör jag. Vi har väl gått mycket på syra och ändå få fram en ganska stark pepparotsmak. Hur mycket mat lagar du egentligen? Nej, jag lagar inte så mycket, men det här har jag gjort några gånger och det är väldigt gott. Här kommer den, pepparotsmaken. Vänta. Nej, vi kan inte intervju nu. 190 puls. Och går du direkt över på burpees här? Ja, nu är det direkt. Är inte burpees, det är tråkigt. Det är skönt att vi får lite träningsmaterial här på dig. Ja. Det tror jag inte finns allt så mycket på YouTube, tror jag. Nej, men snart. Ja. Snart. Men i den här tränarkonstellationen, vad är ditt ansvar? Jag är assisterande förbundskapten då, sköter egentligen offensiva spelet. Det är ju en del av mitt jobb på förbundet att åka runt och träffa och framförallt kika på dem och scouta dem under hela hösten och vad de gör och hur de ligger till. Och vad kan man använda dem till? Mm. Så att man har liksom tydliga roller, okej, han spelar powerplay och de här spelar. PK. Och kan man hitta det ultimata att man har inte behöver göra bägge och liksom, så man kan fördela istid. I och med att det är så tajta matcher i en turnering och fördela lite mer istid. Forwardskonstellationen. Vad kan du säga generellt om den? Alltså, jag har ju en egen känsla, men nu vill jag ju höra från dig som kan det här. Jag kan inte säga något annat än den är bra. Den är jäkligt bra. Mm. Och den är, framförallt så får de ju stort förtroende i sina klubblag. Så att de är skickliga.
de är bra. Sen handlar det bara om att försöka alltså smalna av det ganska mycket så att det blir enkelt för dem. Så att inte de blir, för de vet om att de är bra. Okej, jag kan lägga ett pass till det extra. Utan försök att vara, ja men, bli rakare i grejerna. Juniorer tycker jag har en tendens att äventyra lite puck. Och då har man inte råd när det blir de här tajta matcherna i en kvartsfinal, en semifinal, en final liksom. Det är inga omprov. Jädra bra spel. Bra flipp, OP! Ja. Men OP, då måste vi förvalta det också, eller hur? Nu ska vi inte lägga till flipp tillbaka, utan du är fri. In med den största kroppen på hela isen. Och så bryter du in. Så får de plocka upp en retur om det ska vara en passning på det. Ta för dig! Det är viktigt att ha ett bra powerplay. Om man ska vinna guld. Ja. Ja, det är kul också. För det blir en strategi. Ja. Alltså man ser vad boxplay motståndaren gör. Okej, vi måste hitta luckorna där. Vi vrider, vänder, vi gör det här och knocklar lite. Och sen kommer till slutet. Nej! Ta skott för chansen. Nej, jag ska ju mest skjuta pucken. Får jag en bra pass, då är det bara lägga den på mål. Hur tyckte du Jerry är som powerplay coach? Är han tydlig? Eller lämnar han över allt till er? Han lämnar över ganska mycket. Det tycker jag är bra, så att vi får våra, hur det känns för oss när vi spelar ut. Ja. Kommer ni överens då? Det är ändå fem personer som ska tänka exakt samma sak. Jo, det tycker jag. Vi är bra på att lyssna på varandra, så att vi kommer överens. Hur ska du göra för att ta med dig det här målskyttet du har haft här i säsongen hittills? Nej, men det är väl bara att fortsätta. Inte tänka så mycket, utan skjuta när man får läge. Det är en fråga som inte går att undvika här. Det finns ju två spelare med samma efternamn. Mm. Din brors söner. Mm. Hur är det liksom i... Det är nästan så att du blir ännu hårdare mot dem, eller är det jobbigt det här? Det är då jag lämnar över det till Viktor Alm när det gäller målvakten och Pierre när det gäller backarna. Så är det. Så att det känns, jag har ju fått den frågan tidigare också, att det är knappt så jag tänker på att det är min brors söner på det sättet. Och ja, Pierre och någon coachar de som ska vara bäst för lagen och även Viktor såklart också. Tyckte du det är jobbigt att hantera det? Nej, faktiskt inte. Jag har ju jobbat med både Hugo och Mattias sedan x antal år tillbaka. Här. Mm. Så jag tycker det har liksom funkat bra och de vill definitivt bli bedömda ut i deras prestation så att säga. Mm. Så att jag tycker vi hanterar det bra hittills. Ja, det är väl klart det är lite speciellt, men det är liksom inget jag tänker på att det är farbror som står och skriker på en direkt. Du säger ändå att du står och skriker, han gör det? Nej, det kanske han inte gör, men det är väl han som står och dirigerar i alla fall. Just här är väl inget speciellt så. Här är vår tränare och vi sköter rätt så professionellt. Så det är inget man tänker extra på, men det är speciellt där. Vad säger grabbarna? Kan jag tänka att de ibland ger dig en gliring över det här, eller? Ja, kanske ibland, men det är väl också, de har koll på läget och det sköts bra så. Det är väl inget så riktigt. Det är lugnt. Det är bara rädda puckarna, då är det klart. Ja, men exakt. Det är mitt jobb så brukar det bli bra. Ja, tack. Ser att det finns någon utmaning i den här truppen liksom för att det ska... Nu säger vi att du och jag ska gå med guldmedalj. Ja. Nej, men det är ju alltid utmaningar lite. Alltså min roll eller vår roll, vi ledare. Jag tänker att hur ska jag få ut max av dig som spelare? Men då måste vi ha en dialog såklart också. Under en väldigt kort turnering då, som landslagsturneringen eller JVM, 11 dagar, 7 matcher, kan man liksom vara beredd att jämka lite också. Med allt vad det innebär och bara inse att få möjlighet att vara med i det här. Mm. Så det är så jag försöker också motivera det för spelarna. Men jag tycker de är ödmjuka, de ser fram emot det här så väldigt mycket också. Men efter varje match självklart titta, feedbacka, peppa lite, pumpa däck som jag brukar säga också inför nästa match. Bättre pass, EP. Fan, jag ska bara sitta på bladet stenhårt. Inga jävla fladder. Ja, man klassisk första period här. Modell hafsigt. Anton är ute i hörnet!
Jag bör vara där. Liksom, vad är jag? Vad är centern? Hej, Edström, är du med här? Jag är bakom dig. Hej, vänster. Bra, Wahlberg! Den var tydlig rakt av. Hela kedjan, härligt. Allting. Bra pressspel. Återtag. Ta något skott själva också, va? Så är det. Av någon anledning går vår runt mycket här inne och vita brödkorgen. Jag vet inte varför. Kan man säga att en bil är från Lettland, eller? Det är ju inte så lätt. Nej. Ha ha.